Hej! Jag heter Pernilla och du är hjärtligt välkommen till min kanal, Mitt liv i mitt hus. Idag tänkte jag ta med er ut i garaget och fixa lite bättre förvaring åt mina saker som jag har där. Ja, som ni ser så är ju mitt garage väldigt fullt av prylar. Och jag vill ju få lite ordning på det här. Jag vill få upp kartongerna i olika hyllor så det är enklare att de står bättre och att man kan se vad som är i dem på ett bättre sätt. Man kan komma åt alla. Så man inte behöver lyfta runt massa kartonger när man ska in i någon. Och jag försöker ju att inte göra av med så mycket pengar på det här. Utan att nyttja de saker jag redan har till att börja med. Och då är det så att jag har 2 hyllor. Den här. Så. Och den här. Det är 2 likadana hyllor köpta för en 15-20 år sedan. Billiga lagerhyllor från Ikea. Och min tanke är att jag ska kunna ställa de här bredvid varandra. Men med ett mellanrum. Och att kunna göra lite extra hyllplan mellan dem. Så att det blir som en hylla med 3 sektioner. Så att jag kan få upp lite av de här kartongerna. Så att vi får se hur det går. Sådär, nu har jag i alla fall rensat ur hyllorna och gjort lite plats för där de ska stå. Så nu ska jag börja leta efter alternativa hyllplan och hur jag ska fästa dem. Nu har jag letat upp 2 hyllplan till att börja med. Det är 2 ganska ordentliga hyllplan. Sådana här i metall. De kommer egentligen från en annan hylla som jag har ute i förrådet. Men just de här 2 hyllplanen de blev över. Så de tänkte jag att de använder här. Och så har jag varit ute på tomten. Där jag har en liten hög med virke som den förra ägaren lämnade kvar. Väldigt trevligt. Då kan man hitta lite vad man behöver. Så jag har sågat till 4 stycken sådana här bitar av lite olika virke. Som jag tänker att jag ska sätta så här. Och sen lägga hyllan ovanpå. Och då för att fästa dem. Så behöver jag borra ett hål mitt i på alla. För att kunna fästa dem genom de här hålen som redan sitter på stolparna. Så då har jag gjort så att jag har ritat ett kryss. För att kunna hitta mitten. Och nu ska jag då borra. Och mina skruvar som jag tänkte använda ser ut så här. Det hade ju varit bättre att ha skruvar som inte var försänkta. Men nu var det här jag har. Så att ja, det får bli det. Det funkar det med. Det som är viktigt är att den här skallen den går inte igenom utan den har ganska så bra fäste här. Så jag tror att det kommer funka. Men den är också ganska lång så jag måste borra ganska så långt ner. Och att jag väljer att borra är ju för att jag ska in i ändträt. Jag vill inte att det ska spricka. Och det blir väldigt mycket lättare att skruva om jag har borrat för det. Då gäller det dock att välja en borr som inte är för stor. Så jag har valt en som är 3,5. Då brukar jag göra så att jag jämför på skruven. Den har ju, om man säger som en kärna. Och sen så har den ju de här liksom som går utanför. Och borren som man borrar med ska ju inte vara tjockare än själva
kärnan på skruven. Så då får man jämföra dem så här. Och kolla att de verkar vara lagom. Och den här tycker jag verkar bra. Så att när jag nu ska borra ganska så långt så vill jag sätta fast den här så att jag kan sikta ordentligt. Och jag tänker till och med att jag ska borra uppe i den här höjden. För då har jag kontroll jämfört med om jag står längre ner. Så jag tänkte att jag ska tvinga fast den här så att jag inte behöver hålla i den. Att den ligger still. Så har jag en vanlig tving bara. Så, det ligger den bra. Då är det bara 8 stycken hål ska det bli. När man nu har en sån här hylla som spänner fast i dig så inser man att man måste ha lite mothåll. Annars försvann hela hyllan bakåt. Men det löste sig med lite hand. Att jag tar ut det så här emellanåt, det beror på att de här spåren, de kan bli alldeles fulla av sågspån. Och då kan det bli väldigt svårt och tungt att borra. Så då kan man hjälpa det med att pilla bort lite. Så går det lättare. Sådär. Då är det dags att skruva upp de här. Och om ni ser, den här är mycket smalare än vad till exempel den där är. Så den kommer jag ändå sätta på högkant här så är de ungefär lika höga. Tillräckligt bra. Nu har jag vridit ut hyllan lite från väggen. För den här den ska skruvas i både från det hållet och från andra hållet. Så nu ska jag då försöka få in den här emellan och lyckas träffa de här små hålen mot de större hålen och så skruva fast dem. Jag tar en bit här först och sen sätter jag skruven på andra sidan så att båda hittar in i sina hål. Så. Den första på plats. Du ska sätta en lite längre ner här. Sen ska jag sätta motsvarande på hyllan bakom. Så, nu sitter alla de 4 tvärslåarna på plats. Och jag har provat att lägga upp en hylla. Det här kommer bli jättebra. Nu är det dock så att nu ligger hyllan bara löst. Och då finns det ju risk att den kan glida ner från ena kanten så här. Och trilla ner. Det blir inget bra. Men då tänker jag så här. De här hyllpannen, de har som en kant här under. Så jag tänker att jag ska skruva ner 2 skruvar i varje tvärslå. Bara rakt uppifrån mitt på. Så man bara skruvar ner en bit så de sticker upp en bit som ett stopp. Som fastnar här inne så att den inte kan glida av. Jag hittade några sådana här små skruvar. Så jag tänker att jag sätter 2 i varje så här. En här, en där, ungefär. Så, nu fortsätter jag med de andra också. Då är det dags att lägga på hyllplanen.
Sådär. Det finns lite glidmån. Men de tar stopp. Perfekt. Nu har min hylla blivit väldigt mycket längre än vad den var förut. Mycket mer utrymme att ställa upp alla kartonger och annat som jag har stående här bredvid mig. Det ska bli jätteskönt. Det skulle ju gå att ha ett hyllplan till här utan problem. Nu har jag inget till sånt här som är över. Jag kanske gör ett annat framöver, men jag tänker att nu är jag så pass nöjd med det här så att nu börjar jag ställa upp mina grejer. Nu är hyllan fylld med kartonger och annat. Jag är supernöjd. Jag kommer nog att fixa ett till hyllplan här borta. Men på något annat sätt. Och om man tittar i resten av rummet, eller garaget, så är det ju en otrolig skillnad. Det finns fortfarande mycket grejer kvar här borta. Men det är en otrolig skillnad. Så jag är supernöjd. Och man blir varm av att flytta kartonger. Men den här hyllan har ju alltså inte kostat mig någonting. Jag har bara använt saker som jag redan hade. 2 gamla billiga IKEA-hyllor. Lite hyllplan som var över. Lite spillvirke. Lite skruvar jag hade liggande. Och ändå så blev det en så bra hylla som täcker nästan hela den väggen. Det var allt för den här gången. Ha det så bra och tjingeling!